Vi står utanför Melkerhuset i centrala Västerås. Och det många inte känner till är att det finns tre våningar under jord. Och vi tänkte ta med längst ner. Du börjar med att blåsa av lite damm från en av de äldsta motorerna som vi har här. Av Jonas Wenströms konstruktion. Jonas Wenström, en fantastisk uppfinnare som levde och verkade i Örebro, Arboga och Västerås. Det här är alltså en av hans första riktigt fungerande motorer. Det står till och med Elektriska aktiebolaget Stockholm. Det betyder att den är gjord någon gång före, säg 1882. Vi skulle säkert kunna få igång den här idag för att jag tror att den fungerar. Då ska vi lyfta upp farbror som såg till att ASEA vart vad ASEA är. Direktören Edström. Ja du, här har vi en ganska fantastisk grej från Ludvika. Den användes ursprungligen i produktionen. Men så fick Erik Bergsten nys på det här och tyckte att det här skulle passa utmärkt som vignett till Teknisk magasin. Konstruerad och framtagen i Ludvika med papper och penna. Det är ganska fantastiskt, någon på 50-talet. Jag tycker att Jonas Wenström är Mr. ASEA. Sen har vi haft ett antal oerhört drivande ingenjörer och chefer som har drivit det framåt. Så att, men fortfarande så är det Jonas som är Mr. ASEA. Här har vi alltså Wenströms samlade grejer med lite vinklar. Ett par glasögon som man kanske kan säga fortfarande är moderna. Man kan alltså klämma fast dem på näsan, det finns inga skalmar. Sen fick Jonas en inbjudan från Thomas Alva Edison att komma och besöka honom i hans laboratorier. Men jag tror inte han tog det erbjudandet. Men däremot så har vi en lampa kvar. En av Edisons allra första försök. Som saknar gänga. Och gick den sönder så är det liksom bara att börja från början. Svastikan är ju en 3000 år gammal symbol som tyvärr missbrukades utanför Sveriges gränser. Och när de fick klart för sig det på ASEA så tog man över dagen bort den redan 1933. Vi var alltså långt före. Vi använde ju den från 1903 tror jag och framåt. De hade väl kanske 7-8 tusen medarbetare. Utan de 7-8 tusen så hade väl Västerås aldrig blivit det Västerås här idag. Det är en både teknisk och, ska vi säga, fantastisk utveckling för stan att ASEA kom hit. Hade de bara kvar i Arboga så hade väl Arboga varit betydligt större idag.